Hej vänner, välkomna tillbaka. Det har gått många, många månvarv sedan jag senast postade en video här. Och det var egentligen meningen att inte det skulle bli fler videos överhuvudtaget, för att jag trodde att jag var färdig med kanalen och färdig med överlevnadsguiden. Både YouTube-kanalen och bloggen egentligen. Jag har inte bloggat på ett tag heller och jag trodde att jag var färdig med båda delar. Och det är också det jag har sagt till alla de som har hört av sig och frågat, när kommer nästa video och jag saknar dem. Och jag vill börja med att säga ett stort och innerligt och varmt tack till alla som har hört av sig och frågat om fler videos och frågat vad som händer med kanalen och om det kommer något annat istället och att säkert att ni saknade och att jag har hjälpt er så mycket. Och så där. Det värmer något så oerhört. Mer än jag kan säga, och jag uppskattar det otroligt mycket. Och det är också därför som jag faktiskt nu dyker upp här igen efter alla dessa månader i tystnad. För jag trodde som sagt att jag var klar med överlevnadsguiden. Jag kände ju att jag inte hade riktigt någonting mer vettigt att förmedla. Och att om jag skulle fortsätta så hade det känts lite grann som att jag bara upprepade mig och det kändes inte som att jag hade så mycket nytt att komma med helt enkelt i nuläget. Och som att jag hade gjort och sagt och förmedlat det jag ville få ut. Och sen var jag klar, så kändes det. Men så dök då den här vågen av, de här vågorna upp av fantastiska människor som talar om hur mycket det jag gör betyder för dem. Och att det blir tomt när jag slutar. Och det väckte ju naturligtvis massa känslor i mig, och att jag vill ju inte lämna någon som liksom att det ska bli ett tomrum. Någon som känner sig övergiven eller sviken eller något sånt, det vill jag ju absolut inte göra. Jag har brottats lite grann med det och tänkt, vad gör jag nu? Jag både vill, men samtidigt så vill jag inte egentligen längre. Så nu har jag en idé. Och vi får se helt enkelt vad ni säger om detta. För jag tänkte så här. Jag har fortfarande lite tomt på idéer. Men så tänkte jag att jag testar att göra så här. Att jag gör denna videon. Och så säger jag att berätta för mig. Berätta vad ni vill höra. Vad ni vill att jag ska prata om. Vilka frågor ni vill jag ska ta upp. Vilka ämnen, vilka svar ni vill ha, vilka tips ni vill ha, berätta för mig helt enkelt. Så min önskan är att ni skriver i kommentarsfältet här nedanför. Det kan vara raka frågor, saker som ni vill ha svar på, som ni vill att jag ger svar på. Eller det kan vara ämnen som ni vill att jag pratar om. Det kan vara händelser som ni vill att jag ge min syn på, eller hur man ska hantera, eller hur man ska tänka, eller situationer, eller vad det är för någonting. Bara ge mig era förslag och tankar, så kommer jag göra videos om dem framöver. Så I'll be back om ni vill, och om ni ger mig lite underlag, så är chansen mycket, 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 mycket stor att vi gör en revival på den här kanalen, och så börjar det hända grejer igen. Hur regelbundet och hur ofta, så det vågar jag inte säga någonting om i nuläget, men att det kan hända grejer igen, så inte det behöver bli så tomt som det har varit ett tag, utsikterna är goda för det. Så det är min önskan och min hälsning till er, och så hoppas jag att ni har en jättehärlig sommar, så ses vi nog snart igen. Ha det bra, hej!